Idag så ska jag påbörja en makeover som jag har pratat om jättelänge. I över 2 år så har jag sagt att jag vill göra en makeover på vårt vardagsrum. Och idag så händer det. Nej, men det har varit kaos med det här rummet på så många olika sätt. Delvis med själva möbleringen, alltså hur vi ska ställa olika saker och ting på grund av fönster, dörrar, enorm eldstad. Och det har inte funnits någon så här självklar plats för tvn och soffan. Men nu tror jag att vi har löst det med det i alla fall. Kaos med stilar på möbler som vi har dragit in. Alltså det har varit 50-tal, det har varit moderna saker, det har varit allmoger, det har varit alltså ingen harmoni för 5 öre. Det har varit kaos med färgerna och jag har den här tv-bänken som vi målade i någon jäkla ljusblå nyans som inte alls blev bra samtidigt som väggen är pissgul. Vi har ju redan åtgärdat lite av de här problemen genom att vi har bytt soffa. Vår förra soffa bångnade lite grann om man säger så. Så vi bytte ut mot en hörnsoffa, vilket var det absolut bästa vi har gjort någonsin. Alltså den är så skön och bekväm. Och det här konstiga hörnet som vi hade i hörnet mellan vår gamla soffa och den här fåtöljen som stod här innan har försvunnit tack vare den här hörnsoffan också. Jag ska sluta babbla i alla fall och börja skapa. Jag har varit och köpt en provburk med en väggfärg som jag tror att jag vill köra på. Jag har provmålat den på en ganska stor MDF-skiva. Men jag tycker att det är så svårt att föreställa mig hur det kommer bli även fast jag har sådana stora skivor. Så jag tänker jag bara splashar upp det på den här väggen så får vi se hur det kommer se ut. Jag har redan spacklat igen alla triljoner hål som är på den här. Vi ska slipa dem, sen så ska jag måla. Nu kör vi! Vi kan båda trycka på. Så där.
Jag ska aldrig måla ett rum igen. Det har jag lovat mig själv nu. Nej, men det har inte att göra med att det var jobbigt på något sätt att hålla på och tejpa och själva målandet och det. Utan det var mer på grund av hur svårt det var att hitta en väggfärg. Alltså jag tänkte bara så att jag vill bara ha något så neutralt beige. Så att jag gick in till färgbutiken och jag tänkte att de skulle ge mig den mest populära beigea typ. Men så enkelt var det såklart inte, utan det finns ju 1 triljon olika beige i olika nyanser. Beige med lite gult, med lite grönt, med lite rött, med lite lila underton, rosa, blå. Och så fick jag ju panik då medan vi höll på, för att när vi målade så sa mamma att hon tyckte att den här beige färgen, den ser ju lite lila ut i det här ljuset. Jag bara nej. Och sen så överhörde jag när min man pratade med sin familj i telefon och han sa att vi hade målat grått i vardagsrummet. Och jag bara nej, vi har inte målat grått, vi har målat beige. Ja, men så jag har älskat och hatat den här väggfärgen nu fram och tillbaka som en jojo. Men har nu faktiskt stannat i att jag faktiskt älskar den. Det ska med liksom att det ser till och med lite ut som att det är grönt nu. Alltså den går lite mot grön. Vilket är jättekonstigt för att den såg lila ut först och nu ser den grön ut. Och de är motsatsfärger. Jag fattar inte, hur ska man någonsin kunna välja korrekt nyans om det kan skilja så mycket från en dag till en annan, från ett ljus till ett annat. Men nu ska vi ju börja inreda faktiskt. Alltså mer än det som vi redan har ställt in här, vilket var det som stod här innan. Alltså soffan, tv-bänken och det träskåpet som jag har snett framför mig. Till detta så behöver vi ju obviously ett tv-bord. Och det tv-bordet som vi hade här innan älskade jag. Det här runda, mörkbruna. Men det gick tyvärr sönder på ett sätt som var helt ofixbart. Så jag har hittat ett nytt bord på Marketplace. Där prioriteten är att det ska vara liksom stabilt. I bra kvalitet. Så jag hittade det här bordet som egentligen är ett matbord som jag har kapat ner benen på för att få det i den höjden som jag vill ha. Och det här bordet är inte det snyggaste soffbordet som jag har sett. Absolut inte. Jag har kollat på så mycket soffbord i flera månader och konstaterat att de snyggaste soffborden är de minst praktiska. Och i det här rummet så är det verkligen av yttersta vikt att vi har att rummet överlag är praktiskt. Och det är för att vi äter här inne. Alltså när vårt förra soffbord gick sönder, jag bara, vi har inget soffbord, jag måste bara skaffa ett. Så då hittade jag det här på Marketplace. Och det som är bra med det är sagt att det är stabilt, det är stort, det är rätt höjd för att kunna sitta och äta. Och det är samma nyans som på vårt bruna skåp här. Det är lite slitet och dant, men jag tänker att det är så får det vara. Sen ska jag också hänga upp en lampa som jag också hittat på Marketplace. Den här är från Mio från början. Och den ska sitta här uppe. Jag har redan förberett var den ska sitta som en äkta tv-kock. Apropå praktiska saker så har vi en hörna precis vid eldstaden som har varit ett enda stort sladdtrassel bara med våran router och allting som ska connecta till den och sådär. Det har varit så fruktansvärt opraktiskt för att signalen från routern går inte igenom våran eldstad så att wifi funkar egentligen bara i vardagsrummet och i sovrummet som är här intill. Och man vill ju såklart surfa även i resten av huset. Så min plan nu är att ta routern och allting som hör till den och dra runt eldstaden till den andra väggen bara för att den delvis är större. Det blir lättare att gömma allting och signalen kommer också att gå fram lättare till resten av huset. Alltså jag älskar att styla hyllor, alltså det är typ det bästa jag vet. Jag börjar alltid med att ställa in någonting som jag är säker på att jag vill ha i hyllan. Och i det här fallet så är det en bok som jag hittat på second hand när jag var i Stockholm. Och så är det en ljusstake som jag har fått i present. Jag har haft boken liggande så här på ett annat ställe, men jag tycker att omslaget är så himla fint. Så jag kommer faktiskt ha den typ som en tavla.
Vad ska vi ha bredvid då? Mitt tema för den här hyllan kommer nog vara liksom svart, vitt, beige och liksom brunt av något slag. Så om jag ska styla så försöker jag sprida ut saker i samma nyanser på olika hyllor. Och gärna så att de går lite som ett Z och inte att det är precis rakt ovanför varandra eller sådär. Så nu har vi en med lite svarta detaljer och jag har också som en marmorgrej som jag hittade på loppis för år sedan. Som inte jag har haft en plats till och helt plötsligt bara känner jag att det här är perfekt att ha i min hylla. Så nu har vi som ett par svarta detaljer. Jag vill ha något brunt. Sen är det ju det magiska trickset med att styla saker i trä som alla säger och alla kör på. Men det funkar verkligen. Ja, fast jag vet inte. Jag vill nog ha något grönt med så att det inte blir för monokromt. Skulle kunna ha en liten blomma. Och nu så kommer det en beige och en beige precis uppifrån, alltså så här. Så nu funderar jag på att ställa dem så. Då får vi 3 svarta i en linje här. Men den här är inte så uppenbart svart som de här är beige. Så att jag tänker att jag prioriterar den. Jag har en beige fotoram på mig och min kille. Så att vi verkligen får zigzagget här. Då tar vi de här. Så har jag en till sån här kruka typ som jag tänker jag kanske kan ställa här. Så går de lite diagonalt. Och vi får också en diagonal på blommorna, det gröna. Sen brukar det alltid kännas inbjudande på toppen av grejer att ställa ut en tavla eller någonting. Men jag vet att jag kommer vilja ha en tavla som står lutad på den här. Och då tycker jag att det blir lite kaka på kaka att ha tavlor på båda de här. Så jag tänker att jag ska ta min uberfina ljusstake som jag hittade på second hand i Limmared. Och ställa här uppe. Alltså kronan på verket, va? Utöver det här med att hitta diagonaler så tycker jag också att det är fint att så här, vad ska man säga? Hoppa över hyllor med jämna mellanrum. När vi har ljus högst upp, hoppar över en, har ett ljus, hoppar över en, sätter ljus längst ner. Jag ställer dem lite till höger på den här brickan så hamnar de lite snett från det här ljuset. Och som med allt så tycker jag att istället för att ställa allting så här väldigt obvious bredvid varandra, att man kan ställa dem lite omlott så här. Då skulle vi kunna ha en liten ringkon. Så får vi en till sån här beige med lite svarta fläckar som binder ihop med varandra. Och vi hoppar över en hylla. Och sätter det lite längre ner. Och lite snett åt det hållet. Om vi tar den här hyllan så ser det lite, jag vet inte, bara ditställt ut. Jag vill att det ska kännas lite mer levande. Så då kan man antingen köra det klassiska boktricket som täcker lite större del av hyllan samtidigt som ljusstaken kommer upp lite. Sen så tycker jag också på hyllor att det är väldigt fint när man får lite djup, alltså att man ställer saker lite längre bak och så här. Nu har vi den här trion som jag har överlappat lite och istället för att ställa dem perfekt så här alignat som en triangel så ställer de här två lite mer överlappande med varandra så. Och så får den här stå lite till höger för sig själv. Så ser det inte så perfekt ut. Men man kan också överlappa på lite fler sätt. Och det perfekta sättet tycker jag är att luta lite bilder. Så att jag har en bild på mig och min man. Och en bild på mitt barndomshem som är skissad. Som jag har satt lite klet på baksidan på för att de ska stå upp. Och så kan jag luta dem här bak. Och så försöker jag att inte luta dem för rakt. Jag vill att det ska se lite ditslängt ut så de får gärna stå lite snett. Så direkt händer det liksom någonting mer där. Jag älskar det. Men kanske om man skulle vilja flytta dem lite åt det hållet så man ser in bättre. Jag ska passa på att använda det här som ett litet pennställ. För man behöver alltid en penna. Jag älskar också den här typen av hylla för att man har möjlighet att dekorera kanten också. Eller hänga någonting på kanten. Så jag ska ta en klämma och hänga fast ett litet kort som jag tycker är fint. Sen har jag en liten handvikt stjärna som egentligen är till jul. Men jag tycker den är så fin. Så att jag kommer hänga den här. Lite längre in så att den är vinklad in mot rummet. Sen tycker jag att det är lite tomt här runt den här. Men jag vill inte lägga en till bok för det har vi redan precis ovanför. Så att jag tar en tändsticksask som vi ändå behöver. Att tända våra ljus. Och så får det lite grönt också. Och så har jag några extra klämmor.
som jag kan lägga här på ifall man ska vilja hänga någonting mer. Så. Utfyllt är bra. Sen tycker jag att det är lite tomt här. Och jag skulle gärna vilja ha någonting som är lägre än ljusen här. För att det ska bli lite form med hjälp av höjden. Men jag hittade inget bra så att jag kommer ta den här kameran. Så man får in lite svart igen. Och som en sista lilla detalj så ska jag ställa in en liten katt. Och så ska jag passa på att gömma en kontroll till mina LED-ljus. Här bakom. Och tada! Vem är det som döljer sig bakom alla blommor? Hej Elin! Nu är det dags att ta tag i tv-bänken, alltså mina Ivar-skåp som jag målade ljusblå. Som faktiskt ser mycket bättre ut tillsammans med nya väggfärgen tycker jag. Men jag valde ändå att måla om dem för att jag ändå hade en burk med vit färg hemma. Jag har även haft ett litet problem med de här skåpen och det är att jag inte haft några möbelben till dem. Vilket betyder att luckorna tyvärr skrapar mot golvet när man öppnar dem. Och det är inte så himla bra. Så nu efter 4 år så är det äntligen dags för mig att ta tag i det här och se till att bygga ett underrede med hjälp av läkt som jag och mamma köpte på Byggmax. Okej, sista racet nu då. Våran gamla matta ska på efter att den har fått en rejäl omgång med mattpiskan. Även om jag kanske helst hade velat ha en lite ljusare och fluffigare matta. Men jag inser ju att det är extremt opraktiskt för att jag spiller så himla mycket när jag äter, jag är så himla klantig. Och man kan också hitta ett och annat kattkräk på den här mattan så det är lika bra att ha en som kamouflerar bra. Sen är det ju som så att jag undrar en grej. Och det är det inte skitsvårt att styla en soffa? Eller är det bara jag? Alltså jag har säkert försökt 1 triljon gånger att få den här filten att ligga fint vikt på soffan. Och jag har försökt liksom slänga den lite avslappnat över soffan. Tycker inte att det blir fint. Jag vet inte om det är för att den är för stor och för tjock. Eller om det är för att jag inte har tekniken. Men samtidigt, vem försöker jag lura? Alltså den här filten kommer ju aldrig ligga fint på soffan ändå. Utan den kommer ju alltid ligga i en knöl i ena hörnet. Och kuddar ska vi inte prata om. Kanske är det bara det klassiska karate-movet som gör det ändå. Är ni sugna på att se resultatet nu? För det är jag i alla fall. Och jag har helt förträngt hur det såg ut innan. Så låt oss rulla förebilderna.
helt annan känsla här inne just nu och jag älskar det så mycket! Jag kom på mig själv häromdagen med att jag kände att jag ville sitta här och måla. Och det är så ett himla bra betyg. Jag har några fler saker som jag gärna skulle vilja fixa. Bland annat så har jag ingen aning om vad jag vill ha för tavlor här inne. Alltså jag tänker någonting på den här jättestora väggen. Och jag bara känner att jag vill inte skynda mig i det beslutet om vad jag ska ha där. Om det ska vara en stor ensam tavla, om det ska vara flera. Alltså någon typ av tavelvägg. Jag har ingen aning. Så att det ska få ta sin lilla tid och jag tänker att jag ska hålla utkik på second hand och verkligen fundera över vad jag vill ha där. Så kommer det en update på det senare, I guess. Jag vill i alla fall bara tacka för att ni har hängt med på det här och jag hoppas att vi ses snart i en ny video. Hejdå!